Den här övningen är till för att stärka ryggens stabiliseringsmuskler. Ligg på rygg med böjda knän. Tippa bäckenet framåt och bakåt. Hitta sedan mellanläget. Och lyft bäckenet och ländryggen långsamt uppåt. Där heter då bropositionen. Se till att hålla korsettspänning under hela tiden du gör den här övningen. Upprepa det här 2-20 gånger beroende på hur stark bålstyrka du har. Gör det sedan gånger 4. När du har blivit lite starkare i bålen kan du även sträcka ut ett ben. Upprepa sedan på andra sidan och fortsätt så omväxlingsvis.